Då var det dags med ett minustecken före parentesen. Och Då så multiplicerar jag in den här tvåan precis som om den var positiv. Men jag låter minustecknet och parentesen stå kvar. Så jag skriver så här. Fem stycken B subtraherat med parentes. Två gånger två, det är fyra B. Två gånger ett, det är plus två. Sådär. Minustecken före parentes. Ta bort parentesen. Byt alla tecken. Fem B minus 4b minus 2. 5b minus 4b. Det är 1b minus 2 i svar här.